Ja, det gäller att ta upp den här ur sin sump, vilket jag gör nu. Så, lägger vi den åt sidan. Sen ska jag ta ett rejält tag runt fenorna. Och hålla ner dem, så. Så tar jag min kniv. Hoppsan, så. Och skär av huvudet. Så. Så klipper jag. Jag har en liten sax här som jag klipper med. Lägger åt sidan från skräpet. Nu ser den ut sådär, utan huvud. Och så klipper jag bort alla gälar. Det är lite lättare. Det är lite lättare att hantera den sen. Ska ni få se sen när jag gör lite mer fin yr här. Sen sätter jag saxen under buken och klipper upp den mot analöppningen. Och då kan jag öppna upp den och se att här inne finns det en hel del inälvor som man måste ha bort. Det blir fin mat till måsarna sen. Så. Och den där lilla blåsan där. Sen slösar jag bort lite kött, men det blir lite lättare att rensa. Då klipper jag bort den där. Och de här på varje sida. Så, nu har jag en fisk utan huvud, utan gälar, ja, och utan fenor. Sen tar jag en kniv. Det kunde varit lite vassare, men den får duga. Och sätter dikt an, eller vad man kallar det, väldigt nära ryggbenet. Och håller emot bort. Här ut med ryggbenet. Rakt igenom. Ner mot stjärten. Och så har jag, ja, hyfsat två sidor. Kunde varit något längre där, men det får duga. Klipper bort lite sånt här igen som kan hindra kniven att skära igenom. Alltid lättare att börja med den som inte har ryggbenet kvar. Då tar jag en annan kniv som är lite lättare att ta bort alla ben som sitter här. Det kallas bröstben kanske. Sitter en hel samling här som man får snitta till lite. Drar man bort så mycket man kan. Känner efter att det inte finns några ben kvar. Där var det några kvar. Tar vi bort dem med. Där känns det lite mer. Så. Nu ska de, den ska, kan man känna lite så här ut med. Ja, det är inga ben som känns där. Där satt det några små ben som jag skär bort. Nu kan man filera den här, för nu har den inga ben förutom där man ska byxa abborren, som det kallas för sen. Ta en kniv, håller hårt i stjärtsidan där och skär ut med skinnet så hårt jag kan. Okej, så jag skär med skinnet och håller hårt i stjärtpartiet. Och där kom det en filé. Där skinnet slänger vi bort. Nu ska man byxa. Det innebär att här sitter en massa ben. Då gör man ett snitt på varje sida om den där benen som känns. Viker upp. Se till att man har en liten slamsa där. Och så klipper jag bort den. Det får också bli måsmat. Och då är den klar att äta så småningom. Lägger vi den på sidan. Och nu kommer det här som är lite bökigare. Det är att man ska ta bort ryggbenet. Som befinner sig på ena sidan av abborren. Skär man hårt. Man får inte vara feg. Man måste hålla ganska hårt. Skära och skära. Där kan det ta stopp. För där finns den där analöppningen som är lite hård där. Så man får klippa bort det. Där tror jag man hittar det. Och sen kör vi mer och ner. Ända så långt möjligt. Så. Då är ryggbenet borta där. Lägger vi det till måsarna. Så har vi samma sak igen med det där
bröstbenet eller vad det kan kallas. Man fick snitsa till det lite och dra bort så mycket som möjligt. Och benen, det får man känna som sagt ordentligt. Där satt det lite grann, slamsor. Den känns bra där. Sen på den här sidan kan det finnas massa ryggben. Det känns lite slösigt, men man skär alltså bort det här. Gör ett snitt där. Och klipper bort. Lite slösigt som sagt, men det får det vara värt. För man vill inte ha några ben i fisken. Så, nu har vi samma typ av filé som ska skäras här. Alldeles strax ska jag bara se att den kanske tar bort lite mer av det där hårda. Så. För den andra kniven, för jag tror att den är bättre. Håller hårt i stjärtsidan och vinklar kniven så mycket som möjligt. Och håller hårt och skär djupt. Så, man känner att man kommer under skinnet där. Man får en helt fin filé. Det blir bra, tror jag. Och så har vi den där byxningen kvar här då. Ett snitt på sidan där. Ett snitt på andra sidan. Här sitter en härlig massa ben som man inte vill ha när man äter. Då drar man upp så. Då tar jag en sax. Klipper jag bort. Känner jag igenom. Inga ben där. Inga ben där. Och inga ben där. Så av den lilla abborren som simmade runt här alldeles nyss så har det blivit två små filéer som vi kan panera och steka i smör förstås. Tack så mycket.